Alltså, den snabbaste bilen runt Nürburgring, framhjulsdrivna produktionsbilar. Men är den snabbaste runt Ösvering? Den som köper den här kanske inte är en fullvuxen man. Det har någonting med komplex att göra, jag vet inte. Vad var det där? Alltså, den har mycket torkstyr. Oh! Det som skulle behöva lite jobb är handtagen. Och lätta taket här, 2,3 kilo och köpte en grej, 149 000 spänn. Ät lite mindre jävla chips så kan du spara 149 000 spänn. Jag håller helt med. 589 000 spänn! Jo! Om regissören, om du backar 3 steg och säger vi Alex, stäng dörren nu då. Det går inte. Stäng dörren! Fast den känns ju dubbelt snabb. Det är många bilar som man Hur kör. fan har de kunnat misslyckas med 0-100 så jävligt? Launchkontrollen var ju helt jävla katastrofal. Bilarna blir bara sämre för vanligt folk. Ja. Av ringen. Välkomna till Förnuft och känsla med Peter Karlsson, Alrik Söderlind. japp, och Renault Megane RS Trophy R. En jättesportig fyrdörrarsbil med bara 2 säten. Ja, alltså Renault-folk blev galna när det blev fyrdörrars av den här. De hatar ju det. Ja, men varför ska man ha 4 dörrar när det är bara 2 säten? Det ska jag visa med däcken tror jag sen. Men karossen ser ut sådär. Men det som är kul med den här, den är 300 hästar. Men ändå är det, alltså den var snabbare än Porsche 911 992 2 runt ringen. Är det sant? Ja, snabbare än Bugatti och så vidare. Så snabbare än en jäkla massa bilar. Den är ju pytteliten så den borde gå fort runt här. Och jag säger så här, gör den inte det så kommer den få en sån utskällning. För den är supersportig, har supersportigt namn. Den har 2 säten och 6-punktsbälten. Ja. Och Alltså, har man det och det jäklar. går långsamt, då får man skämmas. Den ska leverera. Den är leverera. inte snabb till 100. Den är 5,7 till 100 tror jag. Oj, det var inte mycket. Nej, så den är ganska långsam. Men jäklar, den drar ju så här när man gasar på. Så den är arg, den vill iväg. Så den har ju, det är alltså den snabbaste bilen runt nu. 5,7? Ja, det är helt Fan, det är ju värdelöst. skitlångsamt. Ja. Den är alltså den snabbaste bilen runt Nürburgring, framhjulsdrivna produktionsbilar. Den är snabbast runt Suzuka. Alltså den är... Men är den snabbast runt Ösvering? ja, Va? bland de Det framhjulsdrivna. är det vi ska ta reda på idag. Det är ännu viktigare faktiskt. Ja, det är faktiskt Ja, det viktigare. är mycket viktigare. Men innan vi kör så ska vi titta till all den här lättviktningen som man har hållit på med. Ja, vi gör det då. Var har vi den då? Känn efter. Jag håller upp så kollar du. Där. Det Så. borde vara någon jävla standard det där. Jaha, här har de sparat 1,4 gram genom att inte kunna ställa upp huvudjäveln. Ja, det är dåligt. Där, det är en sån här pinne som på en gammal 245. Absolut. Det är en 1,8 liters motor, 300 hästar, turbo. Men det är ju det som är kul med är ju hela den här Är det kolfiber? Japp. Och riktiga luftintag här. 8 kilo har man sparat på att ha den här istället för den normala huven. Det är ett rejäl lunch det. För chauffören. Jag undrar hur mycket Undrar, vi du har... vet, biltrimmare som köper kolfiber och skit i sina bilar. Du vet, lätta taket här, 2,3 kilo och köpte en grej, 149 000 spänn. Jo, men vet du vad? Ät lite mindre jävla chips. Så kan du spara 149 000 spänn. Jag håller helt med. Ja. Det som är stort... Måste jag stå och hålla upp den Nej, här? släng igen den där. Normala Megane RS:en har ju fyrstyrning bak, men nu är det inte det. Och det sägs vara mycket bättre för då kommer den vara lite mer förutsägbar. Rutorna är tunnare, det finns ingen bakrutetorkare. Vad är det, heter det Lexan när de gör såna här tunna? Ja, det är mer små, alltså lite tunnare. Bara det är mer vanliga lättkrossat. rutor. Så jag Ja. tror att batteriet är racigt och det är liksom lättare. Vem köper en sån här? Alltså det är ju en suverän trackday-nörd som vill köra från och förnedra dem. Han har inte alla de pengar som kan köpa sig Porsche Turbo, men han vill köra från Porsche Turbo. Ja. Ungefär så. Men här har vi alltså då fet att du ska ha 4 däck här med dig till din banträff. Det är toppen. Det är toppen. Vad har vi här då? Hur många såna här säljer man? Alltså det byggs ju bara 500 stycken totalt i hela världen och jag tror att det kom 5 till Sverige. Alla är inte sålda än heller faktiskt. Ja, det finns lite Det finns att köpa. kap att göra. Vad kostar den? 589 000. Och dra åt helvete! Och det här är då ett exemplar 104 av 500. 589 000 spänn! Jo, Alltså vad det är som fan. hittat. Alrik, Jo, nu är vi ute och kör på väg med denna Renault Megane Trophy RS Trophy RS det där är Ja. DDR.
Vet du hur mycket dyrare den här än en vanlig Megane RS? Jag tror att den är skitmycket dyrare. 150 ungefär. Och vad är det då? För att de har tagit bort grejer. De har tagit så att egentligen är den billigare att tillverka. De har tagit bort 130 kilo någonstans. Ja. Men det är alltså förbättrat aerodynamiken och finslipat allting. Helt nördigt. Alltså den här lilla till exempel infotainmentsystemet är 250 gram lättare än det vanliga. 250 gram? Ja. Herregud, det är en bra skit det. Så de håller på verkligen att putsa upp allting. Ja. Det kan man kan gilla det faktiskt. Ja. Alltså vad att tycker du om vägkomforten? Den är för jävligt dålig. Man sitter och studsigt. Men det är verkligen en racerbil känns som man kan använda på vanlig väg. Ja, det är det. Och, alltså, ljudkomforten är lika usel den. Den här går inte att åka i på en lång färd. Eller går, men alltså den är ju hemsk. Ja. Ja, just det. Jag får sitta och hålla mig i sabelten här. Det är som rodeo ungefär. Regissören är... Ja, det är med livet som insats alltså. Jag gillar inte det här. Ja. Men stolarna är sköna tycker jag. De här Stolarna de är jättesköna. Jag gillar skalstolar. Jag tycker sådana är bra. En liten given fråga. Var ska du ha champagneglasen? Och finns det kopphållare under herr Lindskog? Lindskog, bra fråga. En viktig fråga. Det finns 2 små minimala mugghållare. En som man når och en som man nästan inte når. Mugghållarna får inte 100% godkänt betyg. De får 20% skulle jag säga. De får 20% godkänt betyg. Det blir ingen skumpa i den här bilen inte. Men man skumpar andra sidan runt lite när man kör. Hupp. Det känns inte som en skumpa-bil. Nej, det är ingen skumpa-bil det här. Han som köper den här dricker inte skumpa. Han dricker förmodligen Prosecco. Eller cola va? Ja, eller bubbelvatten eller något skit. Bubbelvatten tror jag. Ja. Eller Red Bull tror jag. Nej, Monster. Monster, ja. Han dricker Monster. Monster och så kepa. Japp, då hade vi det. Och bakvänd kepa. Japp. Fast han är för gammal för att ha bakvänd kepa egentligen. För man har inte råd med den. Det är alla tror Han jag. är alldeles för gammal för att ha bakvänd kepa. Men han har den ändå. Ja. Gillar ni jakten på varvtider på ringen under Karl gaspedal? Både ja och nej. Vad säger du, Alrik? Jag kan tycka att det är lite kul, men samtidigt är det helt meningslöst. Bra, du frågar. Och svarar samtidigt. Ja, det är min specialitet. Ja. Jag gillar ju tävlingsmomentet, att folk anstränger sig. Att det är som en... Ja, det är en ringtävling. Ja. Och det gäller att vara snabbast och visa att man kan bygga den bästa saken. Samtidigt så är det ju... Bilarna blir bara sämre för vanligt folk. Ja, av ringen. Precis, det är min lilla input. Och de blir mindre skojiga att köra. Jag tror inte bilarna liksom blir bättre för den som köper dem bara för att den är snabb på ringen. Nej. Om inte ditt syfte med bilen är att köra Vara snabbt snabbast på ringen. Men vad är poängen med att vara snabb på en bana? Jag fattar inte det. Alltså, man tävlar för man har väl roligt. Man kör väl bil för att ha roligt. Exakt. Ja, och har man roligt så spelar inte klockan någon roll. Då mitt tips till alla som ska börja köra bana: kör utan klocka. Ja. Ja, men kör bara och ha kul. Håll inte på att ta tid, för det fuckar bara upp man allting. Stressar upp sig och sen så köper man däck för 40 000 för 1 sekund. Men det gör ju inte det till en bättre chaufför. Det gör ju att däcken är bra. Ja, så trimmar man bilen. Och då måste du skaffa bättre bromsar, och skaffar du bättre bromsar måste du skaffa bättre dämpare. Ja, det är bara dumheter. Och så fortsätter man hela vägen. Dumheter. Alltså, ha kul. Lyssna på en som har gjort den här resan. Håll inte på. Det känns ju nära. Den liksom spinner ju hela tiden och hoppar och skuttar och drar i ratten. Och, Hur trivs du, regissör? Jag balanserar på ena så att, skinkan. den är helt värdelös som vardagsbil. Ja, den här är helt värdelös. Ja. Helt värdelös. Ja. Alltså den är sämre än vilken Porsche Cab som helst. Som Ja. Alltså, Och för 600 Japp. Du får rätt mycket för 600 brak. Så Nej, där, men är det Alrik som inte har stängt av mobilsignalen? Kan det vara så? Och svarar han nu, då är han utsparkad. Så där ja, det ska vi se. Det är våra sponsorer bara, så det är lugnt. Det är otroligt lite av mig som liksom väljer bil på grund av varvtid. Ja, nej, jag skulle inte heller göra det. Det är helt ointressant. Jag håller med. Och om man liksom jämför då, men min bil går fortare än dina Matador på ringen. Ja, men sitt då Du i måste din... ta ett varv till, vi har någon som frågar till här. Sitt då i din Renault
Och åk runt i den och tycker att du är Allan Ballan. Gör Absolut. det, varsågod. Den var snabbare än Lamborghini Gallardo Superleggera LP 574 har jag i alla fall hittat. Och snabbare än Bugatti Veyron, den här bilen. På ringen. Då jämför de mot en Gallardo. Liksom. Ja, jag vet inte. Det var jag som hittade lite bilar som var... Ja, en 911 GT3 som sagt 992. Eller en turbo, så var den här snabbare också. Ja. Men den är inte prisvärd och jag kollade på... Finns det Renault... Mobile? Renault... så, nu tänkte jag säga Renault-bögar, så får man väl inte säga. Jag menar, finns det sådana som är så här Renault-fantaster? Det tror jag definitivt gör. Som köper en sån här? Ja, alltså det... Ja, men alltså sådana som bara, ny Renault har kommit, jag måste köpa. Ja, men Megane RS, absolut. Det finns en sån... Det kanske är så. Ja, men det och Civic Type R, absolut. Det finns folk som nördar ner och älskar de här bilarna. Perfekt. Ja. Jag kollade på Mobile. Alltså jag förstår att man köper den. Om man vill köra bana, den är säkert jättebillig i drift. Ja. Alltså jag kan fatta, det var många av mina kompisar som hade en sån här för ett gäng år sedan och ställde nere på ringen som ringenbilar. Ja. Megane RS. Hade man den här bilen som låter den stå där, åka ner och köra och fantastiskt men kul. för 600 000, en vanlig Megane RS kan ju inte ha kostat 600 000, man kan ha kostat 300. 350 någonstans. Ja. Det är ju en annan sak, men att ställa ner 600 brak där nere. Men du kan köpa den här begagnad, såg jag på Mobile, för 37 000 euro. Så det är ingen riktig samlarbil egentligen, fast det byggts 500X. Men alltså, när jag var liten, yngre, då var ju GTI-bilar jätteheta. När Golf GTI kom 110 hästar eller 16 ventiler med 139 hästar. Ja, de gick ju som... Du var inte med på den tiden. Jag kommer ihåg någon Golf som hade 90 hästar. Jag höll på att skita på mig när han sa det. Fan, 90 hästar, hur är det möjligt? Hur ska man kunna använda 90 horsepower? Ja. Men du, de här bältena. Ja. Sätt på dem för att se. Alltså jag kan säga en sak direkt som gör att betyget sjunker. För att jag har haft bilar med såna här bälten förut. Japp. Och nu ska vi låtsas att vi åker och käkar lunch. Fast det går ju inte. Och så kommer du till drive-thrun. Det går inte. Och så ska du ta emot din läsk. Ja. Vad ska du göra då? Du måste ta av bältet. Ja, exakt. Den ska in där. Oj, det här var inte riktigt justerat. Så. Där. Den här är inte ens i närheten av att... Vad fan, här har du suttit någon dvärg. Alltså. Men det här blir jättebra. Jag får känslan av att föraren av den som köper den här kanske inte är en fullvuxen man. Är du halvvuxen eller vadå? Jag vet inte. Hur menar du då? Jag menar att... Man åker inte fullvuxen. Det är någonting, det har någonting med komplex att göra, jag vet inte. Man vill köra fort. Ja, nu har Alex spänt fast dig. Om regissören, om du backar 3 steg och säger vi, Alex, stäng dörren nu då. Det går inte. Stäng dörren! Vi ska ju åka! Hit med en. Och nu gör vi som... Va? Säger ni att inte bältet är på? Skämtar den eller? Nej, det är bältet. Men vadå, måste man koppla i 3-punktsbältet också? Får man det över den här skiten? Vad fan är det här alltså? På riktigt. Dubbelbälte, nu jävlar. Nu har vi... Nu är vi fan. Hur många har vi? Vi har 6, 7, 8, 9 punktsbälten har vi. Ja, det är fan mitt rekord. Gud vad obehagligt. Men alltså, det de har gjort, det är att de har... Den här är ju inte supermuskulös, men den är extremt vältränad och deffad kan vi säga. Ja. Alltså, man Sådana där killar på gymmet som jag hatar. Ja, som inte har så jättemycket muskler. Som ser stora ut på bild va? Men sen när de kommer bredvid en fullvuxen karl så ser de pyttesmå ut. Men så länge de är ensamma så går det bra. Ja, det kanske är som med den här bilen också. Inte så mycket muskler men väldigt deffad som sagt. Ja, men de har ju gått... Crossfit. Crossfit ja. De har ju gått liksom Lotus-spåret. Åh jävlar! Jävlar vad det känner du? Ja. Jävlar vad den släppte i röven direkt alltså. På en gång! Vad var det där? Vad hände? Det är som att det sitter så här plasthjul i bak. De är helt lösa. Fan vad lustigt. Det var helt fantastiskt. Fan vad roligt. Det var lite farligt. Ja, sånt där plasthjul exakt. Som på vagnar, vad heter de sådana här vagnar på... Oj, där flög det iväg någon. Ja. Vad fan är det?
Ferrari och Bugatti gjorde ju tvärtom. Vadå? Om de inte vann racen så gjorde de bara en starkare motor och så vann de. Ja, det är tufft. Och de här kör precis tvärtom. Men du, är det här världens mest överstyrda bil? Ja, det kan de inte väl vara. Faktiskt. Woo! Det var helt otroligt. Alltså och så är den understyrd också fantastiskt. Alltså den har ju... Ja, men sen när du gasar så retar den upp det. Det är lite jobbigt. Det är lite jobbigt, men det går kanske... inte att fortsätta så att säga. Nej, man kan inte powerslida. Nej. Men jag tror att om man nu börjar fundera på hur man ska köra en stund. Den här kräver nog ett par varvs inövning så att säga. Den verkar klara det på tvåan också. Hela varvet, ja. Ja, det är bra. Slipper vi växla. Den har mycket torkstyr. Oh! Oh, kolla där! Du... Oj! Jag vet inte vad jag ska hålla i mig. Du måste vara försiktig med kurvsen. Jävlar, jag gjorde helt Ska du dig? Nej, det var inte bara. Jag lägger det där så länge. Den är jävla vass den här. Ja, det känns, men jag vet inte. Går det fort? Jag vet inte. Det är jättesvårt att säga. Det är svårt att säga. Man får liksom kasta in den i kurvorna på något sätt. Jag tror det. Jag tror inte att bromsarna gillar det här riktigt. Jag tror man skulle Vad är det för bromsar? Är det vanliga, det är vanliga stålbromsar? Ja, man skulle nog uppsatt på de här kolfibergrejerna. Du ska inte köra på den här kurven. Nej, Alltså, okej. Du kör ju alltså utanför kurven. Oj, understyrt, överstyrt. Understyrt, överstyrt. Herregud. Det är den mest överstyrda bil jag har kört. Av framstyrda bilar. Det är fantastiskt kul. Det är ju linstämpare under. Eller runt om förstås. Och då kan man ställa in det. Om man nu vill ligga på marken kan man göra det. Och så kan man... Och den här diffusorn är inte att leka med. Och hela den här aerodynamiken. Och Akapovic-systemet bak. Alltså det är en seriöst byggd sportig bil här. Den är seriöst byggd. Det som skulle behöva lite jobb är handtagen. Infästningen så att säga. Det var Jävlar vad den fantastiskt sticker kul. iväg. Ja, den drar. Den bara... ska den iväg? Den bara vill. Alltså... Det här är kul. Det här är kul på riktigt. Och den här tror jag man kan... Och den greppar ju... Känner du inställningen nu? Ja, jag känner, jag är optimala. Bromsarna känns lite... De känns att man får bromsa lite tidigare än vad man känner att man borde göra. Definitivt så. Eller hur? Ja, de tycker det är svettigt det här. Ja, de gillar inte det här alls. Nej. Trots att den är så jäkla lätt så... Och till och med du är på kurvsen där kan jag säga. Alrex-kurvs. Vilken fint flyt jag fick genom den där kurvan. Det går ju bra ju. Ja. Men jävlar vad jag får bromsa tidigt. Ja, bromsa ganska tungt också tror jag. Ja. Känns så att du måste. Ska vi ta varvtid? Bromsa tidigt och tungt. Ja. Det hade man inte räknat Det är med. som racer, alltså så gör man ju om man kör racerbil, eller hur? Gör man? Tidigt och... Ja, inte tidigt, men tungt. Ja, men jag var tvungen att bromsa för fan mycket tidigare med en 2,4 tons Bentley. Nu ska vi se här. Launchkontroll på den här nu då. Ja, men det vet jag inte. Men vi testar. Ja, vi provar det. Klara, färdiga. Det är launchkontroll. Ja, bra. Klara, färdiga, kör. Det var en dålig start. Nej, det var inget vänta, bra. stopp. Jag fick inte med. Den var helt kajko. Klara, färdiga, kör. Launchkontrollen vet inte fan. Nej, den var inte så 100. Hårt på bromsen. Jävlar vad jag får bromsa alltså. Ja. Jag är lite rädd för sista kurvans bromsning. Ja, det är jag med. Jag är livrädd redan nu. Jag bygger upp den resten. Den river ju alltså. Den river i... och så sen som rally. Ja. Men det verkar tända. Det är också pendlarbil. Det här är också en pendlar. Jävlar vad fint det går. Det här går fort. Ja! Jävlar vad fort det går nu.
0,6. 42, jag kände att det gick mycket fortare. Vet du vad? För man måste gå på total attack. Ja. Det är en enorm skillnad mellan 80% gas och 100% gas. Alltså, jo men på riktigt. 20. Nej men alltså det är, hela bilen börjar leva när du håller stumt. Ja. 42,6. Japp. Det är dags och Sätta betyg. Ja. Ska jag börja? Mitt känslobetyg på den här är ju... Det är inte skithögt. Alltså, jag tyckte den var rolig att köra på bana. Det var jättekul. Inget snack om den saken. Men mitt habegär är ju liksom gone. För att dels så finns det inget baksäte. Och Nej. skulle jag... 4-dörrarsbil utan En baksäte. 4-dörrarsbil utan baksäte, det är inte min kopp te. Nej. Skulle jag köpa en tvåsitsig bil så finns det lite annat smått och gott att välja på. Alltså det ska vara en snygg kaross och en sportig bil. Det ska inte vara en hot hatch. Jag tror man måste vara bannörd och man måste ha så här. Ja, men jag har en GT3 hemma men jag orkar inte köra ner den varje gång jag ska till ringen. Jag köper en sån där, ställer där nere och har det kul med den. Ja. Då är det perfekt. Men Det jag är är inte suveränt. den personen. Inte jag heller. Så därför blir mitt betyg dåligt. Den här får som känslobetyg så får den här... den var rolig att köra. Den får en 4. Förnuftsbetyget kan inte heller bli högt. Nej, det är helt orimligt. Det är samtidigt prestanda för pengarna och varvtid för pengarna. då är det ju... Varvtid för pengarna. Ja, men alltså, 0 till 100 då är det långsammare än en... Jag vet inte vad. 5,4 till 100, det är ju... Nej. Det är ju skitdåligt. Det går inte. Ja, det är skitdåligt. Fast den känns ju dubbelt snabb. Det är många bilar som Men har hur kört. fan har de kunnat misslyckas med 0 till 100 så jävligt? Launchkontrollen var ju helt jävla katastrofal. Den har ju inget fäste. Jättekonstigt. Nej. Så den här, eller ta någon modern Volvo som är snabbare, så känns den här som att den är dubbelt snabb till 100 ändå. Alltså den känns ju snabb. Helt jävla vanlig Volvo går väl fortare än 5,7 sekunder idag. Ja, 5,4. Absolut. Ja. Men det här 5,4. känns som att det går fort i den här. Ja, Så att den är ju smart på så sätt. smart och smart. Nej, jag ger den förnuftsbetyg. Oanvändbar som praktisk bil. Och den har inte den... Och den går ju för fan inte att åka runt med. Nej. Man hoppar ju Så fram. att jag ger den 3 i förnuftsbetyg. 3,5 i snitt, det är inget bra alltså. Nej, men den är underbar. Men för det den är tänkt till. Ja. Banbil, lämna på ringen, åk ner, drick en öl, ta en bratwurst, kör några varv. Eller ut på bara en vanlig landsväg. En kurvfin Nej, landsväg. inte en landsväg, det blir för hoppigt. Ja, jo, det är kul. Okay. Ja, jag gillar det. Ja, men nu går vi efter, vad heter man när man har kört en hoppig Renault? Ja, vad köper man då? En Escargot. escargot. Någon bruxigt tror jag vi ska ha. Bara någon bra macka av något slag. Någon lång macka. Vi heter en lång macka då. Ja, jag tycker det. Vi hörs. Hej då. Hej.